Hej och välkomna till Swedish Quality, som idag spelar CS. Vi får se hur det går. Du har själv jättelänge sedan jag körde det här, så att klaga inte. Jag är skitdålig nu. Vi ska se. Nu har jag laggat bara därför, för jag har testat det här flera gånger. Och det har inte laggat ett vis, men nu börjar det lagga. Vad fan? Det är bra. Därför sa han det. Det var nog bara i början. Annars, för att lagga jättemycket, då kan det vara att jag får avbryta nedladdningen, tänkte jag säga. Att jag får avbryta... Jag vet inte, inspelningen. Ja, jag fick en headshot. Ah, nästan. Ska vi se. Vi fick 2 kills. Det var bra. Ah, fan. Men där var ju... Hade väl det problem med reflexer, tyckte jag. 2 kills. Wow, mitt team fick inga kills. Här gör man allt jobb själv. Så de har tittat på. Inte okej. Okay. Känner att jag borde hämtat vatten. Ska jag se, vad ska jag ha för vapen? Okay, en MP7. Ja. I follow you. Okej, okay, jag förstod fan inte vad jag menar. Around. Going around, okej. Okay? Okej, okay. Vem är han nu då? Jag har ingen aning. Han kanske inte sa vi going around. Jag har ingen aning. Ah, fan. Nej, fan. Fan. Alltså, våra team, det är jättebra. Jag springer helt vatten medan så kan ni titta på den här. Okej, jag är ledsen för det där. Nu är jag tillbaka. Så. Ska jag köpa för någonting? Armor alltid bäst att ha. Kan köpa den där. Det är bättre än ingenting. Jag vet, jag borde spara egentligen, men nej, jag orkar inte. Ja, men fan vad han ska ta. Hopp. Okej, okay, jag hoppar ner. Jag hoppar ner. Åh, oh, jäkla tank. Alldeles. Ofta, jag tog den. Men headshot. Nej, jag var flash. Oh. Nej, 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 ta inte. Oh, fan. Åh, jag headshot dem till mig. Jag dödade dem. Nice. Vi letade faktiskt. Det gick jävligt bra. Jag trodde inte det skulle gå det. Jag är ganska glad för att, som ni märker, det här spelet går bra att spela in. Och det är ingen lag eller någonting. Bara. Nej, nu är jag glad. För att det laggar ingenting. Jag tror det skulle lagga lite. Men... Nope. Det har laggat förut. Nu gör jag inte det längre. Ja. Flash outside. Ska vi se. Hopp. Okej, okay, den där failade.
Oj, förlåt. Rush down. To be. Ska jag säga. Jag har lite kommunikation med dem också. Jävlar vad rädd jag vart. Fy fan. Jag tar han med elden. Fy fan vad jag vart rädd. Hur många stjärnor har jag? En stjärna har jag. Okej. Mitt lag är inte det bästa. Skulle jag inte vilja påstå. Vi tar Galil. Let's go. Varför jag nästan inte har några skins, det är för att det var någon hacker som hade kommit in på mitt konto och tagit mina skins, den jäveln. I början var jag förstås jävligt ledsen över det, men det gick över. Haja! Flashing outside! Sorry. Fan, jag är lite trög. Jag varnar efter jag kastat. Det tog en sig den där. Hangar. One. One out, two, three outside. Inside, inside. Jävlar! Åh! Fy fan, jag tog den. Alltså, mitt hjärta slår skitfort nu. Jävlar, jag trodde aldrig jag skulle ta han. Det var han som failade. Nej. Den där var failad. Behind you. I think. Oh, I can't. Okay. Sorry. Ska vi se. Okay, give me Lanson. Lanson, give me please. I can't, I don't have any money. I'm sorry. Ska vi se. Okay. Alltså, tiden går ut, då får ni pengar. Det är jävligt dåligt ändå. Fast det är bra för mig. Det här skinnet hade jag, by the way. Det skiter jag i nu. Jag brukar använda M4A4S. Vet ni? Inte. M4A1S heter den. Inte M4A4S. Okej, jag är jättedålig på vapen. Åh, jävlar. Okej. Okay. Han har en pistol. Nice. Nice. Ska vi se. När han... Ah, bakom han! Ah. Fan. Ska vi se hur det går. Vad är bomben? Kan droppa bomben till han. Vilken knapp droppar man på? Ingen aning. Jag kommer inte ihåg. Ja, men för sig. Ska vi se. Köper en Galil. Den är jag bra för. Ha! Ja, det var kul man droppade på. Vi går inne.
Så. Nu tänker jag inte köra något granat eller någonting. Nej. Fan. Åh. Det där var dåligt. Det var riktigt dåligt från min sida. Wow. Jag har vunnit en gång. Mitt lag suger. Ska se. Jag är jättedålig med Akon, men vi kanske har lite med den ändå. Hej, vad är du med din pluton? Så där kan jag också göra. Kan också klicka. Det var lite klicka. Okej. Kolla. Det är bältspel! Ska vi se. Rör för lag ibland. Jag har högst ping i laget. Vad fan. Nu kör vi. Det har varit tråkigt, dåligt, fejligt. Nej. Fan. Jag tror det var min teammate som sköt mig först. Ska jag se. Vi har en kvar i laget. Vart kommer han gå? Vart kommer han gå? Vart kommer han gå? Vart kommer han gå? Ta en av. Okej, han är blind. Minuspoäng för honom. Ska jag se. Vad köper jag brandgranat? Jo, kanske. Jag tror inte den är så jävla bra. Oj, högklicka. Man ska inte högklicka. Nej, men det där var taskigt. Taskiga jäkul. Nej, jag tänkte inte kasta en flash. När jag var mindre så kastade jag alltid flasher. Flashade. Men passar din kniv? Någon gång kommer du hugga in den här kniven i någon av dem. Den person du hugger den i kommer inte bli så glad. Tralala. Okej, Freddy, för mig. Steady, Freddy, go. Och jävlar. Jävlar. Mitt eldstriden. Vi byter. Sluta. Ska jag se. Vad vill vi ha för appen? Ta en granat. Kolla, jag gillar lag. Det är skönt med lag. Ska jag se. Bara försvinner. Så blir jag glad. Alltså det här spelet är sjukt snyggt ändå. Nej fan. Nej, han tog mig. Jag såg han, men jag reagerade inte på han. Alltså jag såg han stå där, men jag reagerade ändå inte på han. Ibland är det så. HS 25%. Så att han har fått en HS. Jäklar, jag har fått 10 kills. Mitt lag är nobbit. Får jag se vad jag har? Nej, skitva. Jag fryser skitmycket.
Du försökte inte på några tricks här på den här killen som gick förbi. Försök inte typ kniva i ryggen eller något sånt. Det är bara dumt. Och inte bästa tillfället ever. Eva! Får jag se. Time. Måste tänka på tiden också. Ända så att alla kan vinna nu är döda alla. Ni har en chans. Det som har gjort det så. Exakt. Ja. Det var ganska bra försök. Det var i alla fall. Jag vill bli CT. CT är roligare tycker jag. Vilket lag gillar ni mest? Skriv i kommentarerna. Kommentarfältet säger man. Inte skriv i kommentarerna. Kolla min... Mitt sikte är rött. Wow. Alltså. Ska jag säga. Jag är inget bra med det här vapnet så vi får se hur det går. Ah, fan. Jag såg den där. Oh! Stackars han. Åh, oh, 27... Ah, det där var nice. Kan jag få ett nytt lag? Shoot! Nu känner han sig nog lite rädd. Han verkar nästan hela tro. Så nu är jag också rädd. Ja, du, jag går vart jag vill, okej? Okay? Jaha. Det är CT igen. Som säger A, men jag går B. Noob. Noobie. Ska jag se. Ska jag se. Jag försökte skjuta han. Hur mycket tog vi på han? Fjorton kanske. Jag vet inte, vem var kvar i slutet? Har ingen aning. Och så är man pro, så är man. Jag är ganska bra med det där vapnet. Trodde jag inte. Då fortsätter vi. Nu tänkte jag dra ett litet fint skämt här så att det är bara gissa fast jag inte kan höra det, men jag kan låtsas. Hur ser man att en bil kommer från Polen? Har ni säkert hört, eller hur? Gissa. Nej, 3 sekunder. 3, 2, 1. Okej. Har ni inte gissat nu har ni förlorat. Polacken. Det är svar. Visst är jag lustig. Och så jag bara sitter där och snor alla kills. Ja, han får det av något. Vi har en AFK eller? Vi får se. Fortsätt att ta en AFK. Vi är väldigt kickande.
kurwa mać 9 HP. Go away. I'm planting. Eller vad fan, jag vill inte säga det. Där är det. Alltså, man behöver inte rösta när någon röstar nej. Det är bara, nej, nu är det för sent, liksom. För att då, har någon röstat nej, då går det liksom inte att sparka ut den. Come on, let's go! Nej, not more. Oh. Jag märkte inte att det var en bot där. Jävlar, vad jag blev rädd där. Jag visste att han skulle komma, men jag visste... Shit. Fan vad jag hatar folk. Så han bara kommer och skrämmer mig. Bara, mm. Så ska han föra onödigt mycket väsen. Kan säga allting. Att det ska säga allting så är bra med ett game, eller så säger man allt så är dåligt med ett game. Hallå. Jag kan inte... Vi. Sådär, han är jobbig. Tyst med dig. Så. Nu säger nog inte du med dig. No. Man sitter alltid där, men jag tror inte det är det smarta sättet. Jag tror det är smartare att sitta precis framför. Det där tror jag inte så mycket mer smart. Åh jävlar. Okej, det gick. Nice. Nej, men om ni vill ladda mig på Steam så heter jag Lanson 1212. Nu vet ni det.